blir förbannad inte är ordning och reda. Det ska ju synas att det är en gångväg med barn här. Vars i helvete är golfbanan? Jag är förbannat dåligt skyltat här. Förbannat. Polis, polis, polis. Psst. What? I can't see. Who is it? Vi ska ta skylten där borta jag vill åt. Jag vet inte, det var ju någon som gick där. Någon som kom och gick där. Biljävlar! Stay down, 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 down! För fan! I could hardly believe my eyes! What did you just say? Hon var här med stridsvagnen till dem. Oh no, good! Satan! Hon kommer! Försiktigt om fan, hör du? Räknar du? 7, 8. Fan, jag bryt i benen. Ska inte vara rakt här. Helvete. Ja, nu får du bära mig då. När du ska hålla på och jaga mig sådär. Ja. Fannat Jocke. Aj! Jag ser dem! Jocke, du måste... Jag kan inte röra ögonen. Jocke, du håller dig väl. Jag kan inte röra ögonen. Jocke! Jag kan inte röra ögonen. Ta lugnt, Jocke, för fan. Men ni får ju hjälpa mig! Vi ska bara dit! Kolla dit! Jag tror jag vet vart jag är. Vi avslutar här. Vi kommer tillbaka. Vi avslutar. Jag ser ljuset. Vi är i Narnia. Aslan, hjälp oss! Värmare. Du måste se lejonet. Kom Simon. Den häst som har rymt från gården. Han kan inte svenska. Jo. Nej, vi går vidare. Jag vill som fader till att... Nej, men det är inte det att... Så, alltså, det... Alltså, de står... Det är ju någon... Nej, vi får börja om. Du måste andas, Jocke. Alltså, det är handen. Någon med handen. Han var tidigt med... Han har blivit avhuggen med ett klyv. Det är han försöker säga det. Det är då... Se, Rickard. Rickard. Jag får namna Rickard hela tiden uppe i huvudet. Vi kan avslöja för dig att det har bott en som heter Rickard här. Va? Nej. Nej. Den skulle ju vara där. Släpp den. Den skulle ju vara där. Det var ju en... Vad fan tar du åt dig, poj? Nej, men skärp dig nu. Det är jul snart. Jag gillar ju dumma grejer. Vet du vad? Fått nog av dig och ditt jävla barslande. Vad fan, Isse då? Vad fan, en kompis som heter Isse. Vad fan, tror du inte han brukar göra? Kom tillbaka! Du vänder mitt ryggen, Isak! Jag drar fan till Isse, vet du. Hur är de coola hans föräldrar? Isak! Nu ger du dig, Isak! Vad fan? Vad gjorde... Ja, de funkar i alla fall. För helvete! Vet du vad, Isak? Lägg av, Karin! Vad fan tar det till det? Karin, du är inte min mamma! Ska du vara på fritids för att fan sköta dig? Jag har sagt att jag vill vara här. Din pappa jobbar natt och det vet du, inte du och jag. Jag vill fan ge pengar jag kan sno om jag vill ha något. Stopp! Jag presenterar inte A1. Kom tillbaka! Här under lampan ska du stå och vi ska... Jag hör honom, Jonas! Bra, Jocke! Jag ropar i Isse. Det är allt under kontroll, det gick bra. Vi fick han. Ja, nej, men det var inga konstigt. Nu han ropar Tobbe. Har Tobbe skjutit en kalv? Tobbe har skjutit en kalv, Tobbe! Gå hem med dina jävla... Nej, men försöka ett gäng pajasen.
Pajaser. Ja. Du kan inte uttala det i plural. Pajaser. Pajasar. Nej. Pajer. Vad heter det? Pajer annars. Pajor. Tror du en Ford Iniesta som kommer där nere? Ford Iniesta? En Volvo Messi. 82. Vi må, han här måste vi plocka in. Ja, bra. Jag vet inte riktigt vad ni har fått för bild av mig under den här resan. Jag vet inte hur ni kommer klippa ihop det här. Jag vet med dagens teknik att det går ju... Man kan göra nästan till vad som helst. Men jag vill ju helst att ni... Att jag presenterar som en diger och klok kille. Jag är där för att finna kärlek. Det tror jag inte. Jag tror inte att ni har material på mig när jag är i ett fysiskt icke närvarande tillstånd. Det tror jag inte att ni har. Come on, this is the kill.